Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så hade jag tänkt att prata om något som är väldigt personligt. Det handlar om psykisk ohälsa. Jag vet inte ens vart jag ska börja någonstans, men det lär väl bli lite rörigt, men det får det bli. Jag tror att min psykiska ohälsa kommer från mobbningen när jag var mindre. De började mobba mig när jag gick i trean, fyran ungefär. Ända tills jag kom upp i högstadiet, slutade högstadiet. Och där fick jag utstå mycket saker. De kallade mig saker som glasögonorm eller afrokrull. De kallade mig tjock. De knuffade in mig i korridorerna, alltså i så här lås. Skåp, och de kollade på mig snett. De pratade bakom min rygg. Vid ett fall så drog de faktiskt ner mina byxor också en gång, kommer jag ihåg. De följde även med mig hem när jag skulle gå hem från skolan. Då hade de 2 cyklar och så cyklade de bredvid mig så jag inte kunde gå någonstans. De kom även upp till min lägenhet och plingade på. Frågade vad vi skulle ha för läxa. Sen försökte de komma in i lägenheten. Tur som det var så kunde jag låsa dörren och stänga och låsa. Men efter det gjorde det att min gräns var nådd helt enkelt. Jag orkade inte gå till skolan längre. Jag var för rädd. Jag visste inte vad de ville få ut av det. Så till slut blev det så illa att mina 2 lärare som jag hade, de kom hem till mig och hämtade mig och tog mig till skolan. Jag kommer ihåg att jag var så ledsen. Jag bara skrek och grät. Jag ville verkligen inte gå till skolan. Jag tyckte det var pinsamt. Jag tyckte att det var obekvämt och jag var jätterädd för vad de skulle säga. Att det skulle bli värre än vad det redan var. Efter högstadiet så började gymnasiet. Jättefin skola, jättefina människor. Har ingenting att klaga på där. Dock så blev jag skoltrött. Och sen så blev jag deprimerad. Så jag höll på att få gå om ett år. Men jag tog bort vissa betyg istället. Och på grund av att jag var deprimerad för att det hände jag var med om ett övergrepp när jag var 16 år. Och där förändrades mitt liv totalt. Allting bara vändes upp och ner. Från att gå från den här optimistiska tjejen till en väldigt tystlåten och deppig tjej helt enkelt. Alltså jag var verkligen inte mig själv under en lång tid. Det var hemskt. Det var verkligen hemskt. Och att få se honom varje dag också. Vi bor i samma ort. Det var nog det jobbigaste, för jag fick panikångest varje gång jag såg honom. Jag skakade hela jag. Jag blev rädd och jag kände mig äcklad. Det var mycket att det var mitt fel. Men nu har jag kommit underfund om att det var inte mitt fel överhuvudtaget. Och så var det stor process med rättegång hit och dit. Jag vill inte gå in så mycket på det just nu, men så har det varit så. Sen tog jag ju studenten. Och efter det så var jag arbetslös i 3 år. Vilket tog väldigt mycket på min psykiska ohälsa. Eller min psykiska hälsa liksom. Att jag kände mig inte att jag dög för något jobb. Jag hade ingen erfarenhet. Jag hade ingen utbildning. Jag hade ingen körkort. Ingenting liksom. Vad ska jag göra? Vad är det jag ska göra? Kommer jag gå arbetslös hela mitt liv? Jag bodde även hemma då också. Men 2013 i alla fall så fick jag mitt första jobb. Jag jobbade inom kommunen. Jättebra jobb. Dock så var det bara 6 månader. 2014 så flyttade jag hemifrån också. Dock hade jag ingen jobb då. Och slutet av 2014 så var jag med om en olycka. Jag blev påkörd. Fick en fraktur i armen.
Så det var en väldigt stor process att komma tillbaka igen. Det fysiska är helt okej nu. Det är bara det psykiska. Jag är så enormt rädd för bilar. Jag tränar på det varje dag. Jag går ut varje dag. Jag går över på vägen varje dag. Men det är jättesvårt ibland. Vissa dagar är värre än de andra. Det är hemskt. Så det är någonting jag jobbar på. Och i och med min psykiska ohälsa så har jag en tendens till att vara väldigt arg ibland. Jag tar ut mina känslor i ilska, fast jag egentligen vill bara ropa på hjälp. Och bara hjälp mig, säg vad det är som är fel på mig. Jag vill bara göra någonting med mitt liv liksom. Jag försöker, men ångesten är väldigt stark ibland. Och då går det ut i ilska och tyvärr så skadar det människor omkring en. Vilket är jävligt synd. För att jag vill att folk ska förstå mig. Och efter jag har varit arg så har jag alltid förklarat varför jag har varit arg. Och det känns inte som att alla förstår vad jag går igenom. Men det är en stor process. Jag har gått till kurator nu och jag är på god väg att komma till den Maria jag vill vara. Jag känner att min ilska inte finns längre. Den har inte funnits på väldigt länge. Och det var på grund av att jag fick en så här wake-up call. Bara, nej, nu jävlar, skärper dig. Du kan inte vara arg längre. Och jag fick i alla fall ett wake-up och bara, nu ska du sluta vara arg. Du skadar människor omkring dig. Och då slutade jag vara arg. Det bara rann ut ur sanden på mig. Alltså det rann ut mig. Och jag började tänka och tänka och tänka. Och så började jag jobba med mig själv. Jag gjorde allting för att det skulle bli bra. Tyvärr så förlorade jag en väldigt betydelsefull människa i mitt liv. Vilket är väldigt synd. Troligen är det på grund av att jag var så arg. Och jag hoppas att den här personen verkligen förstår varför jag var arg. Och sen har ju inte jag rätt att skrika eller skälla eller vad jag nu gör när jag är arg mot den personen eller mot någon annan person överhuvudtaget. Gör inte mig rätten att gå på någon annan för att jag var liksom inte arg på den personen egentligen. Och det är så jävla synd att man förlorar människor på grund av sitt mående. Och fine, jag kan göra någonting åt det. Jag gör någonting åt det. Absolut. Men just i den stunden, när man är arg och alla känslor bara är som en stor bomb inom en, då tänker man inte på vad man gör förrän efter. Och det är då, skadan är redan gjord då. Det enda jag kan säga, det är att ett förlåt och förklara varför jag gjorde som jag gjorde. Men det hjälper ju inte den person som har blivit utsatt för min ilska överhuvudtaget. Det funkar liksom inte. Jag kan förstå den personen också. Absolut, det kan jag göra. Men det handlar om att allting handlar om liksom kommunikation och prata med varandra. Och man kan alltid göra det bättre. Men om en annan person väljer att ge upp, då finns det inte så mycket man kan göra. Fast jag ger aldrig upp, så att... Nej, men nu tänkte jag börja avrunda den här videon. Jag känner bara att den blev jätterörig, men om ni tycker om videon i alla fall så kan ni ju lämna en kommentar, gilla, så ses vi sen i nästa video. Tack för att ni lyssnade. Hej då!